Hallå herrn, jag kommer för min cykel. Är det här din cykel? Ja. Oj. Nej, nej, nej herrn. Ja, tjej. Hur att betala härför? Du frågar inga pengar. Du är gammal man. Vad? Inga pengar? Ja. Sugen kuk. Sugen kuk. Ja. Sugen kuk. Kom här. Sug den. Kom här. Och sug den.